tjo, vi är tillbaka, typ. vi är tillbaka. Och farsan snor dotterns grej. Du ska inte använda den. Det är hennes. Hon kan inte använda något annat. Hon ska bara umgås med dig. Lyssna på henne då. Nej, du har ju ändrat det alls där, för jag har inte råd med det. Vet du vad du ska göra? Du ska gå ut och jogga. Nej, du ska inte. Du ska gå och köpa nya kläder till henne. Here we are. Hon skulle vara lite rockig, sa jag precis innan. Kom köpa två såna här. Tror jag att de är jättebra, så det. Nej, vi köper den och köper något annat. Vi köper den. Den. Nej, den. De två tar vi. Och köper en pyjamas också. De tycker jag är jättegulliga. Åh, med små fötterna. Ja. Den köper vi. Den är jättegullig. Så. Han är en sim jag också äger. Hälsa på honom. Bli vän med honom, för du behövde en vän till. I ditt liv, eller så här, men nej, i ditt jobb. Du behöver två vänner till och med nu. När vi befordrar dig. Så, bli vänner med folk. Det är bara bra. Flötta inte med honom, han är gift för mig. Jag kommer inte ihåg vad han är för hobby, men... Whatever. Nej, han är fortfarande upptagen. Lägg av. Vi har något annat. Ja, vi hälsar på av Kostas. Han är också en jag äger. Och det ser man, för han ser helt fel ut. Det här är jättebra. Vi är vänner med folk. Hämta lite mer. Ja, det tyckte han. Bra. Bra. Nej, inte flört det här ju. Han är ju fortfarande. Multitasking här. Nej, vad gör du nu? Ja, det var nära. Vi kan ringa honom ett tag. Så, nu får du gå hem. För att, ja, det är natt och ni båda behöver ta hand om varandra. Det var stor fot. Han bor i geek-familjen förresten. Så, vi kläder. Den tar vi. Mycket bättre. Och den. Så, mycket bättre. Den är väldigt lik mamma, ser jag nu när jag kollar liksom på filmerna på honom. Nu har han ingen stol, men det gör ingenting. Sätta sig på fåtölj, jag tror. Ja, det gör han. Bra gjort. Prata om hur mycket du tycker om honom till dotter, vad fan? Ja, det kan man väl göra. Ta en till, varför inte? Det tar så jävla tid för dem att äta mat när de sätter och snackar samtidigt. Så gå och lägg dig då. Fel säng. Rätt säng. Nej. Eller jo, jag gör så här. Jag sätter den där. Vi ger en av dem till dig. Och så använder den bara. Och så ska vi köpa ett alarm. Det kommer jag på att det är lika bra att ha. Det faktum att jag inte har använt det först nu. Oroa mig. Men det har gått bra. Men ingen eld ännu så. Vad vill du ha? Karisma? Då så. Jävla fysik. Alltså du börjar komma högt upp nu. Det är bra. Men du behöver lite vänner. Och du vill meka och jag har inte... Tycker det är kul att träna så. Ändå. Kanske. Nej, jag tycker inte. Fan. Okej, gör den som du tycker är kul då. Och så går du på den i alla fall. Vad fan? Oj, du är hungrig. Satan. Du är jätteilla. Fan, ät. Var glad. Bli glad. Föder du? Eller får du spänn? Nej, du föder. Vad bra. Du vet när födsel. Där utifrån. Varför går du inte in i cellen? Ja. Och så blir det tvillingar. Alltså, vad jag fallade. Vad helvete! Vad fick du minus 500 för? Vad var det? Skit. Vad fan fick du minus 500 för? Eller vad du fick barn plötsligt, eller vadå? Okej, det var en pojke i alla fall. Ja, det är en pojke och... Okej, två pojkar. Två pojkar till och med. Okej, vad ska de heta? Fred och George. Vi kör lite på... Hon ska inte jobba, skojar du eller? Okej.
Vi har inte råd med en säng till, ser jag redan nu. Nej, det har vi inte. Så vi... ett av barnen får helt enkelt vara utan säng tills vidare. Men du får... Ja, jag vet att din sömn åt helvete. Han mår faktiskt ganska bra, så du får ta hand om det andra barnet. Nej, lek med honom. George får bli lyckliga och får sova i spelsängen. Medan Fred får vänta i några timmar tills pappa kommer hem från jobbet. Det låter jättebra. Hon ska inte till jobbet fortfarande. Hon har 3 dagar som hon kan vara hemma. Då ska hon vara hemma också och vara med mig. Fint. Vad gör vi med denna barnet nu? Ner det. Nu är det kul fortfarande. Spela någonting. Kolla matförråd faktiskt. Jag tror att vi kommer att gå ut för att sluta på mat snart och jag känner det på mig. Jag har lite kvar. Men sen så. Åk jobbet. Nu är hon inte gravid längre i alla fall. Hon ska inte bli mer gravid heller. Jag bestämmer precis. Utan hon. Det räcker med 3 barn i den här familjen. Åh, tvillingar. Herregud. Jag hade tagit glömt att jag hade gett henne den där. Jag kom på den när hon fick tvillingarna och bara, shit, just det. Gå upp och ta hand om dina barn. Men, gå upp. Så. Och om det är någon som undrar, bara, varför anlider du inte en barnskötare, eller vad fan heter det? Så nej, jag hatar de jävla barnskötarna i det här spelet. De bara matar barnen och... Jag vet inte, de hjälper till, men jag hatar dem ändå. De är så i vägen och... Nej, det är mina barn. Jag tar hand om dem. Så, ja, snart. Herregud vad du är ledsen. Små bebisar är lustiga att se. Ej öron, ej öron, ej svansar höra det. Jag vet att du är ledsen. Okej, bär. Nej, släpp ut. Nej, bär. Kan han skynda sig på jobbet så komma hem och få pengar? Så att ni, George, lägg Fred i spelsängen. Pengar! Ja. Ja, 100% ja. Vad fan ska det vara? ja, den var där helt enkelt. Så, nu får ni bägge två ligga i varsin säng. Åh, hon har kommit hem också. Då kan han är trött i säng. Nej, hon får göra det. Det är henne om läxhjälp. Nähe, vad gör du nu? Skärp dig. De får umgänge i det också, det är bra. Okej, fan. Skit i det då. Lek. Okej. Okay. Yes! Gud vad bra. Så, nu måste du gå och lägga dig. För du är trött. Du kan faktiskt värma upp, träna det. Jag tror du tycker det är kul. För du har träning som intresse. Jajamensan. Träna på du. Okej, du tyckte inte det var kul. Fan. Skit i det då. Vänta, barnen skriker. Gå upp, ta hand om ditt barn. Bada. Och så det andra också, alltså. Du ska inte läxa upp något barn, du ska mata dem och ta hand om dem. Det är vad du ska göra. Didedilu. Ta hand om en, ta hand om båda. Och sen ställer man upp efter sig. Det är lag på det. Just du, okej. Städa. Okej, jag var inte beredd på fortfyllningar, men... Okej, du mår inte alls bra. Servera lite mat. Du ska inte bli mer gravid i alla fall, så det slipper du nu. Nu ska du bara ta hand om dig själv och så ska vi snart skaffa katter så vi förhoppningsvis kan föda upp dina 20 katter. Ät upp båda. Såja. Och det är lite bättre. Varför tycker du att kolla på den? Den är så jävla kul, jag fattar inte. Du kan jaga småkryp. Fan, just det. Du har natur. Jag älskar natursimmarna för de är så jävla lätta att ta hand om deras intresse. Du och bin alltså. Så. Det är inte så kul längre. Fågelskåda. Ser du några fåglar mitt i natten? Hon ska inte till jobbet fortfarande. Hon är ledig 2 dagar till. Fast han är ledig då så hon kan faktiskt åka till jobbet. Gör det. Åk till jobbet. Jag kommer inte på befordran, men du kan ha åka till jobbet i alla fall. Och du kan ringa simmar och bli vänner med dem.
du kan också tycka kul. Har vi något, vi har råd faktiskt med något, här ja. Vad sa du då? Fast sånt tyckte de var roligare. Jag kommer inte ihåg, det är inte så roligast. Nej, kan man gunga? Fan. Den är ju, tycker de är askul. Den är så dyr bara. I don't give a fuck, hon är på jobbet så ha kul. Jag ska se hans dialog i hela spelet. Så, ringen blir vän med folk så att du kan bli befordrad och du kan bli befordrad. It's important. Ja, 50! Har vi tur nu så blir Helene befordrad. Det hade varit kickass. Det dåliga med tvillingar är att man inte får lika god kontakt med dem via interaktioner. Eller det känns bra som det. Man har inte tillräckligt med tid för båda. Ring lite mer simmar. Det var bra. Jag har ingen aning om det, men okej. Okay, det där funkar inte. Men ring honom igen då, så att ni kan bilda lite mer. För ni fick typ precis 50 eller inte. Och så åkte han till jobbet också. Det var väl satt. Just det, nu vet jag om han är. Han bor i en lägenhet och har massa barn. Jag tycker det är kul. Mekande fortfarande, vi har inte mekande. Så du får göra kul på det vanliga tråkiga sättet. Så att via elektronik. Ja. Yes! Fy fan vad gött det är känslan att bli befordrade. Kiwi på det också. För det var kul där också. Lek på plats. Lek på plats, lek på lekplatsen, lek på den. Åh, det är en mekanikertidning. Den kan du läsa. Den tycker du är väldigt sant. Nu har du redan fått mycket kul, men i alla fall. Ja, den tycker du är askul, vad bra. Och så blir man... Då väl. Och det är en datter som ska fira födelsedag idag. Och jag väntar lite svag med det, för jag pallar inte med barn just nu. Eller gör jag det? Va? Vem är du? Ingen aning. Alltså, nej. Hur mår du? Ja, ni mår bra. Då kan ni upp med dig. Ta hand om ditt barn. Gör klart läxorna. Förlåt mig. Nej, gör klart läxorna. Du var så nära. Nej, du var så nära. Irriterande. Flytta på den. Gå ut. We need the space. Så, nu får de fylla år. Jag måste hålla i. Du håller i. George. George. Fred. Så, det ska funka nu. Det här brukar funka, men ibland funkar det inte. Nej, du ska inte sitta på den. Och du ska inte sitta på den, utan du ska göra det när jag blir tillsagd åt att göra. Så det är så. Och du ska inte göra något av det. Kan ni börja nu? Bra, så ja. Twins, twins, twins. Hoppas man rör lågan nu på det två. Jajamän! Oh, ja, ja. Byt frisyr på honom för jag hatar den tyran, den är så ful. Du vill ha ett barn till, du skämtar med mig. Nej, du ska inte ha mer barn nu. Hon har till och med en förhåg också att skaffa barn. Då ska man inte ha fler barn. Men den var rätt gullig, den kan jag ha. Och den, för den är så hemma söt. Och sen, George. För det var honom du hörde väl? Ja. Den vill säga däremot. Nej. Jag tror ni båda får ha den. Var han brunhårig? What? Det var han väl inte? Nej, han var rödhårig. Han såg brunhårig ut. Jaha, han kan vara brunhårig. Men han är större rödhårig bara. Ni ska se likadan ut uppe så här, men det ska ni inte göra. Och sen behöver ni plocka undan här. Du får... Nää, det är så mycket att simma just nu! Gud, att svimning. Är du redo att ta hand om det sista på din jävla läxa nu då? Vad snackar ni om? Får du någonting? Åh, du är fiska! Då kan du göra det. Det är också natur och det är bra för du måste lära dig fiska. Jag skaffade en damm av en anledning. Kom igen nu. Ja! Fiska på. Vi tar ett barn i taget. Okej. Okay.
Fred behöver... Shit, den vill kämmas. Käm den fort. Så, platt han är Fred. Bra! Hej! Behöver du mat? Nej. Bra. Då kan du leka på den. Kanske, eventuellt. Sätt den där. Och vet du vad? Det är lägger undan telefonen så länge. För jag pallar inte med honom. Du behöver mat va? Ja, men du behöver bad också. Bada George. Nej, nej. Töm den först. Sen. Jag sa precis. Jag skiter ut också. Så. Så. Och du? Gå upp. Ta hand om ditt barn. George behöver dig. Good. Because he needs the food. Var de gamla? Nej, men den var gammal. Så kanske, jag vet. Ta hand om dig så länge. Vad behöver du? Kul. Han är ledig då igen, jättebra. Det gick verkligen jättebra. Men hon ska inte till jobbet. Jag gillar moskan. Mip miri, mip miri. Lida Jim. Så ja. Fred. Och George är bara trött. Och så. Och George. Jag är inte pott, alltså jag har bara pottränat dem än så länge, det är sams. Du ska... Vad fan gick du till jobbet för? Ung jävel. Gå till skolan, hallå! Ja, så ja. Jag älskar att backa dig. Jag sa ju till att du skulle gå till skolan, och det gjorde du inte det. Jag kan inte pyssla med den, för jag tycker du är kul. Jag tycker den läser... Jag tycker om att läsa den också egentligen, så gör det. Hunger. Blåsa. George. Nej, George. Jag tar det först av allt för det är det mest troliga. Va, jag går ut då. Ja, för då såg det färdigt. Synd. Lär att prata. Because why not? Ja, du ska få. Men inte i stolen, din jävla... Kucko. Så ja. Lärt gå. Nej, lärt gå. Och skit i det. Städa undan den. Skit i ditt barn. Så ja. Varför gråter du för? Det har ingen anledning att gråta. Okej, där får du anledning att gråta. Då så. Ja! Så! Lär att gå. Det är så mycket simmar i det här huset just nu. Okej, du behöver äta. Kan... Nej. Okej, ät på. Ja, lek på den. Alla simmar. Alla simbarn tycker det är kul så. Nej. Jag är väldigt koncentrerad just nu om ni märker det. Nåväl. Okej, vilken behövde? Vi behövde. Jag vet inte vem av dem det är, för båda ser likadana ut, men ja. Så ja. Okej, du har ätit färdigt. Bra. Lägg in några rester. Och sen, vad behöver du? Kul, du behöver inte så mycket. Alltså... Lär dig att prata. Du måste ta hand om dig själv. Men Fred klarar sig lite nu, så då kan du faktiskt gå in i badrummet och ta hand om dig. Jaha, ni kan inte... Jo då. Jag gillar att den flyttar sig självmat. Det är så creepy. Du då. Skit i det och vad är dina läxor? Vad lagar du dem? Ja du! Det vet vi inte. Seriöst, vad fan lagar du dina läxor? Du behöver ju göra dem. Ser du. Nej, okej.
Okej, okay. Vad han gjort? Och så spyr hon också. Jo, jag hittade dem. Jag hittade hennes läxor. Bra. Så, gör dina läxor också då. För att du behöver göra dem. Du är väl halvt på att träna nu. Det är bra. Det är jättebra. Du behöver sova. Skit i barnet. Gör något som du tycker är kul. Nej. Jaga. Skit i den. Nej. Så ja. Ät. Nej. Du ska inte. Vad är det för fel på dig? Så. Nu har han ätit. Då kan vi sova bort så. Så ja. Småkryp. Nu har du väl ätit. Bli inte jagad av bin igen. Snälla, det är så irriterande. Och så. Det här går ganska bra ändå. Jag är förvånad över hur bra det går. Det hade ju kunnat gå så mycket värre. Nej, du får leka med dig själv. Hon har inte tid för bägge samtidigt. Ja, bästa vänner. Toppen. Det är ett tag. Tills hon tydligen fick nog. Vet du vad? Ta hand om dig själv. Gå inte bara och lägg dig. Så. Sen kom så. Då får han gå upp. Så. Prata med dina barn. Lite till. Så, okej. Tack till dig. Yes, det här går bra. Gör det. Hon ska inte jobba. Så det är så. Men ge mat till barnet istället. Hon tränar, ja. Det är bra. Det är bra, Helena. You do you, som man säger. Hansa mår ju lite på måttet snart. Attans. Men hon ska inte till jobbet, så... Hellre att han har kul i så fall. Och typ pysslar med henne. Fast han är hungrig, han kommer inte pyssla med henne mycket. För han kommer klaga på att han är hungrig. Nej, så vill han inte. Då så. Så du äter på jobbet istället. Så. Åk till jobbet och du går till skolan. Bra. Fred. Kan man ska uttala istället. Fred. Hallå Fred, det var en fink jävla. Åh, bästa vän med honom också. Toppen. Och sen kan du lära honom att gå. Eller inte. Vet du vad du gör som du gjorde innan? Gå ut. Och du också. Gå ut. Fel person. Du. Gå ut. Och lära att gå. Utomhus. Men i alla fall dag. Det var det inte förra gången när vi gjorde det här med Helena. Men jag tycker du det är kul att leka med barnet. Eller jag tycker bara att barnet att det är kul. Jag kommer inte ihåg. Nej, du tycker också det är kul. Bra! Kittla på! Jävlar, det kommer en bil! Och hur mår han? Han mår ganska bra. Han kan ta hand om det andra barnet. Om det. Hur mår du? Du mår inte så bra. Bada, vem är det? Fred. Bada, Fred. Bada, Fred. Då får ni både umgänge och hygien. Det är bra. Och sen kan du potträna honom också. Aj fan. Töm den. Omväg runt barnet. Fan. Vad behöver du? George. Ah, fan är det. En gång till, sen är det gjort. Fred. Lägg av hans uppdrag. Hans barn. Eller, okej, okay, det är bådas barn. Men i alla fall. Rensa den. Oh, alltså, jag älskar den. Eureka! Och så får de massa poäng i grejer. George. Kan du potträna honom, tror jag? Jag ska inte det. Jag tror att han är för trött för det. Ja, han är för trött för det. Ja, det är kallt i alla fall.
Inte du. Hon håller ju redan på, så kan hon ju göra det. Hallå? Er matlagning. Nu har hon bara för att hon ska få barn. Hon vill verkligen inte ha fler barn just nu. Det är bra. Det skulle du få henne. Vad sa jag? Jo, deras matlagning är verkligen inte på topp alls. De läser inte nya maträtter fort. Som jag sa innan, det här går faktiskt ganska bra. Jag är förvånad hur bra det går. Förhoppningsvis så lär vi båda ungarna att prata och gå innan det är för sent, men man vet ju aldrig. Har vi otur så hinner vi inte alls det. Hallå på dig själv. Surfa om... Kan ni göra det? Surfa efter mekandet, där har vi. Kom igen, vi är på återvända nu. Du har bara lite kvar. Nej. Du har också bara en pottsträning kvar innan du har blivit pottsträna. Du kommer bli pottsträna nu. Så det är bra. Töm den. Så är det samma sak med lille Fred. Kom igen. Yes. Pottsträna färdig. Färdig. Ja. Lär honom att prata. Jag måste sova snart däremot. Oh shit. Kom igen, du hinner. Ja, nej du hann inte. Kom igen. Där prata. Du hinner, kom igen. Ja. Där satt den, då kan du sova. Alltså ungen har fastnat. Så ja. Nu kan du. Flytta på dig. Jag tror Fred är lite mer lyckad i livet än vad George är just nu. Känns mer skönt. Såja. Kom igen. Åh, ni är så duktiga. Yes. Ah, toppen. Fan vad glad jag blir när det går till rätt håll. Det här är så kul. Okej, Fred, du har lärt dig allting. Fred är färdig. För nästa fas i livet. Då är det bara George som ska ta sig hand om också. Yippie! Och han har alla öron också! Nej, vad gulligt! Ah, så gulligt! Jag älskar de där öronen. Hörrni, jag tänkte avsluta videon här. Vi har hunnit med så mycket i en del. Vi fick tvillingar och de har vuxit upp. Och en av dem har allvar om, den andra har inte allvar om. Fred och George. Och för Fred går det väldigt bra i livet just nu. Inte lika bra för George. Men det kommer säkert gå jättebra med honom också. I nästa del, hoppas jag. Och vårt hus har inte ändrat sig någonting i den här delen. Men så här ser det ut just nu. Ja! Ta hand om er. Så hörs vi. I nästa del. Kom ihåg att jag älskar er. Puss och kram. Hejdå!